medlemskapet i Slipknot, som du precis hört på Bandit Rock med Before I Forget, addera deras vikt och kommer något så när i kapp de två herrarna som kommer komma in här i Bandit-kyrkan. En utav dem leder, den andra följer. Richard Puss och sheriffen kommer ta över och köra Bandit Rock Party. För med dem och deras galna och vansinniga upptåg här i Bandit-kyrkan. Men innan det så ska du vara med och rösta fram vilken låt som ska spelas. Du väljer det, och det är tre gånger Ozzy Osbourne som gäller från både 80-2012. Du kan göra det här via hemsidan bandit.se eller via Bandit-appen. Och det här kan du göra alldeles nu, så kommer den låten som du har valt här om någon minut. Så passar jag på att säga Morosaki. Du och jag kommer att höra igen imorgon när det är söndagsafton. Jag önskar en fortsatt trevlig kväll med Richard Puss och sheriffen i Bandit Rock Party. Och vi ses ju alldeles strax. I helvetet. Puss på dig. Är klar. Tjena, Peter på Bandit här. Är du redo?